Hej och välkomna till ännu en video här på kanalen. Idag så tänkte jag att ni skulle få följa med mig när jag är ute och hoppar på Black Friday. Och hur kul ska inte det här bli? Alltså vem är inte taggad på Black Friday? Så nu så tänkte jag bege mig mot stan och möta min tjejkompis. Och så tänkte jag att ni skulle få följa med på våran shoppingdag. Och sen får ni se en haul på det efter. Antingen i den här videon slut eller i en annan video. Vi får se. Så yes. Det är typ det. Så jag uppdaterar er när jag har mött henne igen. När jag har mött henne i stan. För jag tror inte att ni vill se när jag åker tåg och sånt. Nu har vi fått in våra mat och jag beställer chicken cashewnötter. Och vad beställer ni då? Sushi. Men nu. Det såg ju mycket godare ut, men jag vet att det är jätteäckligt. Nej. Jo. Mina fransar är jättefula för jag måste göra nya. Nu ska vi gå till... Nu så har vi ätit klart och... och vi ska gå och börja kolla i affärer. Det är typ det. Det är så jävla kul, eller? Och alltså... Jag har bestämt att vi ska köpa en parfym. Men vi får se vart. Här är hunden på dig. Just nu så är vi i typ Östermalm. Eller ja, tror jag. Våra hund. Nej, inte våra hund. Ja, men ni får se mer sen. Är det han? Ska vi gå in i Michael Kors eller? Oj, såg du hon? Hon ramlade. Okej, jag kommer. Är den på? Ja, men det är inte klockan. Det är inte. Det här är pinsamt. Nu går vi in. Åh gud, vad gott det luktar här inne. Okej, vad ska jag köpa? Jag ska köpa en ny parfym, tror jag. I think so. Vadå, vad ska du köpa? Okej. Okay. Har du en sån nu? Okej. Okay. Sån här vill jag typ ha. Nu går vi till parfymerna. Det är därför vi är här. Jag har redan bestämt vilken parfym jag ska ha. Men vi får lukta på den och se om den luktar som jag hade tänkt. Ska du ha någon parfym? Nej. Så nu ska vi leta efter den och lukta ifall den luktar gott. Och sen får vi se om vi köper den. Det luktar ju gott. Prova mig. Jag har provat den idag. Kan vi inte ställa den här? Jo, typ det. Vad tycker du? Ja, men den var bra. Den hade den mörkaste. Det luktar gott alltså. Ska man köpa en ny parfym? Men får jag plicka det ansiktet för? Ja. Lukta igen. Men du kan inte filma, alltså jag gick. Varför? Nu så har jag unnat mig en ny parfym. Det blev en YSL, heter det så? Ja, en YSL parfym. Och den heter Libre och det luktar jättegott, eller ja, det luktar gott. Det var lite oklart när vi var där inne, men ja, vi fick ju inte filma. Jag tror inte man får filma i någon butik, men Vi gör det ändå. Okej, men nu måste jag vara tyst. Okej, tyst. Gå bara. Det var en TikTok-kändis där. Och sen går där. Men gubbar, vi zoomar inte in på henne. Ja, det var en TikTok-kändis där.
Oj, nu har jag filmat. Okej, gå, vänta. Vi måste ha lite julbelysning. Okej, men det finns ingen här. Nej, inte bra. Ska vi gå in på Sara? Ja. Okej, nu ska vi gå in på Sara. Och jag ska hitta en jacka. Det tror du var. Välkommen till mig. Du har blivit orange här innan så. Ja, jag är redan väldigt orange. Okej, vi ska hitta en jacka till mig. Och jag har ingen. Såna här är ju... Ja, jag vet inte om man ser en. Såna är snygga också. Ja, men... Gud, man har riktigt fel. Ja, och... Det går så snabbt. Vart är den här jackan jag vill ha då? Ja, jag... Okej, nu får du ta över. Har du ens sagt något? Åh gud, alltså hon springer så snabbt i butiken så man hinner inte ens följa med. Hon är som en liten råtta. Gummor! Och ni vill vara snygga. Era killar vill ha. Och hoppa. Ja, liksom. Då kommer vi se till direkt. Nu så är vi inne på NOKD och kollar på den här reavdelningen för att se ifall vi hittar någonting, men alltså det är svårt att hitta någonting när man, alltså jag ska ju vara glad över de kläderna jag har, jag ska inte köpa nya varje dag. Nej, men vi ska kolla och sen får ni se. Va? Ja, gumman. Nu vill han ta en borta. Alltså jag vet inte vad jag har provat, men alltså det är typ, jag ser ut som en cowboy. Det ser ut som jag har bott på en bondgård och men och jag visste inte hur jag skulle knäppa den här jävla bollen eller vad det är. Men det verkar inte, den verkar inte vilja få fokus. Så, men vad provar du då, gumman? Ja, jag provar den här. Men då, vi kollar, visa där. Du provar den här. Men den är fin i alla fall. Den passar dig. Och gumman, solglasögon är inte till för vintersäsong. Nej, den är två. Men ja, den här var inte så fin, men jag ska prova nästa plagg. Så får ni se om det blir bättre. Nu så har jag provat en typ wannabe, vet du det? Skjorta, men det är typ inte skjorta. Typ så här skönt material, lite så här grej. Alltså jag tror inte att man ska ha någonting under. För det är mer porrigt, men men man kan inte vara porrig på YouTube liksom. Det är barn som kollar. Sen så eller hade jag en kavaj här och den är rosa. Ni ser ju. Den är ju fin, men alltså det blir typ för mycket. Alltså ja. Nu ser ju ut som, alltså det är ju ganska snyggt. De har inga fickor. Eller de har inga fickor. Men det är ganska fint, men alltså då ska man ha en typ en enklare tröja på. Men ja. Okej, och jag ser som Bianca Ingrosso. Det är min förebild. Oj. Vad fan. Ja. Hejdå. Vi köpte, eller jag köpte ingenting på NOKD, men hon gjorde. Och nu så sitter vi på Jungle Juice Bar i gallerian och jag dricker en Pink Panther eller någonting. Och den var god. Och kolla vad gulligt. Det står U-Rock och sen ett hjärta. Hon har ingen dricka. Den är på väg. Oj, oj, oj. Vad stod det? Varför lackade du? Vad gulligt. Dag nummer två. Vi shoppade bara en sak igår. Hon köpte en tröja och jag köpte en parfym. Och vi shoppade inte så mycket igår. Så vi tänkte fortsätta idag. Så det blir en dag nummer två shopping. För idag är det en riktig Black Friday. Igår var det torsdag. Och idag är det fredag. Så ja, just nu så är vi i skolan. Och
Vi har egentligen svenska, men hon ska gå och köpa Red Bull och jag ska också köpa något, för jag är hungrig. Så det är det vi har nu. Åh gud. Jag ser fortfarande jättebra ut. Ja, så nu ska vi gå till ICA och handla. Eller gumman? Och det är samma ICA som Margot handlar på. Ja, exakt. Margot. så nu vi slutar skolan klockan 2. Så efter skolan så ska vi gå ut på en shopping och igen. Skridskor. Vad sa du? Skridskor. Ja, men det ska vi inte ha med. Nej. Alltså jag hatar när det här händer. Alltså. Och alltså... Det är så kallt, jag har mössa på mig, jag har en fårjacka eller jag vet inte vad det är. Och allting. Och alltså, kolla, det är snö och det är äcklig slask och alltså allting. Vad gör du? Alltså gud vad äcklig. Alltså, ja, där handlar Margot, eller hur man? Vad gör okej, du? Nu så. Uber Eats. Ska du vlogga nu? Vill ni vara med på vloggen eller? Va? Ja. Och nu har vi svenska. Sen ska vi äta. Vi ska beställa. Vi ska beställa. Ja. Jag gillar att du bara tar en kamera. Okej, vänta. Hejdå, hur ska man ha? Alltså jag vet inte om hon tog min kamera. Va? Nej, det är inte behandling. Okej, nu ska vi beställa Uber Eats i alla fall. Och för det är långt att gå. Ska du sätta dig bredvid mig? Jo. Nu har vi lite mukbang här. Nu har våra mat kommit. Och den här tjejen beställde sushi. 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 Ja, vi fick papper. Och jag beställde... Åh, fuck vad gott. Det här. Gott va? Så där ja, nu är klockan typ 2 och vi har slutat. Och nu ska vi åka in mot stan och shoppa igen. Och hoppas för att vi hittar någonting. Eller hur gumman? Ja. Är det något speciellt vi ska leta efter? Foundation. Foundation. Det är bra. Alltså det är så fint här, kolla här. Ja, det snöggar där. Åh, snöggar, vad gulligt. Åh, gud. Nu så är vi inne på Gina. Och vi ska testa byxor. Det är 30% här inne. Så. Vi får se om det blir fint, eller hur gumman? Alltså, det här var de tajtaste byxorna jag har provat i mitt liv. Alltså, det tog 30 år, eller hur gumman? Och få på sig dem. Men de är ju snygga. Men de är jävligt tajta. Alltså det tog typ såhär, hur många minuter tog det? Typ 2 minuter att få på sig dem. Men de är ju snygga, men man ser typ platt ut. För de drar ner rumpan såhär. Man blir helt platt. Okej. Okay. Och om man ska sätta på sig dem här på, när man ska gå till skolan, så kommer det ta typ 5 år. Sådana här mjukisar. Sådana här sammet. Man ser ju inte. Nej, men nu så testar jag mjukisar. De var fina. Det är sådana här som går ut. Eller hur gammal? Så alltså, vi kommer inte köpa de där lackbyxorna. Om jag köper någonting så köper jag de här. Nu så har vi varit inne på NOKD och alla andra butiker. Och vi var inne på Victoria's Secret. Och sen Idol of Sweden. Alltså vet du, det är så stelt. Alltså alla kollar. Ja, alla kollar. Oj då. Nu är jag inte röd. Ja. Jag. Nej. Okej, men nu har vi kommit i alla fall och vi har varit inne på Victoria's Secret. Så vi har köpt snygga underkläder.
Och nu så ska vi gå ner till Foot Locker, men vi kan inte filma där nere för det är så stelt. För det är så mycket folk. Men ja, ni får se sen vad vi har handlat. Men vi kan inte filma inne på, vi kan inte filma inne på butiken. Ja, en julgran. Ja, vi är på NK nu och vi har köpt ganska mycket. Eller ja, och nu ska vi hoppa lite till. Jävlar vad tungt det blev. Varför? Ja, och varför är det stelt? Kolla inte på det. Ja, det är jättestelt. Så där ja, nu är vi hemma igen och vi shoppade mer den här dagen än dagen innan i alla fall. Och jag hoppas att ni alla gillar den här videon. Och videon efter den här så kommer ni få se en jättestor haul. Alltså, ni måste hålla utkik. Alltså, det kommer vara sjuk. För alltså, jag har inte bara handlat saker på internet. Eller alltså, jag har inte bara handlat saker ute i affärer. Utan jag har handlat jättemycket på internet. Så jag tänkte att ni skulle få en haul när allting har kommit. Då ni kan få se allting. Men det får ni se i nästa video. Så ni kan få en liten sneak peek. Men mer får ni inte se. Det får ni se nästa gång. Men jag hoppas att ni alla gillar den här videon. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen ifall ni vill se mer utav mig. Och ha det så bra så länge, så hörs vi snart igen.